Rasmus Boström, 50 år, född värmlänning, flyttade upp till Älvdalen för ungefär 30 år sedan, har bott där sedan dess. Jag jobbar som, kan vi kalla det, professionell jägare och produktutvecklare för Bearskin. Och jag tänkte introducera lite i vägen till att bli en bra björnjägare. Ja, jag personligen tycker att det är en fördel om man har börjat att jaga mycket småvilt. Helt enkelt för att man blir ganska van att uppfatta snabba situationer. Nu innebär ju det såklart inte att man blir sämre av att jaga älg. Men jag ser ju att de ungdomar som jag har följt med under många år, som har börjat med småvilt och jagat mycket sånt, sen som tar steget till de större djuren, har ganska lätt för att, så att säga, applicera till att faktiskt fatta situationen och göra rätt beslut när det går fort. Jag tror ju helt klart att det är småviltjakten är ju en upptakt till den riktigt stora jakten, till björn som vi pratar om nu. Så jag tror man ska tänka på det i varje fall, att det är ingen nackdel att jaga mycket småvilt före. Man förbereder sig för det stora jobbet, så att säga. Och det är själva inledningen, tycker jag, till en bra jägarbana på björn. Det är att vara allätare på småvilt. Och sen går man vidare på de stora sakerna. När vi kommer till själva motorn i fungerande björnjakt, så är ju hunden, det är i varje fall i min värld och i min typ av björnjakt, som är det essentiella, det absolut viktigaste. Sen om man nu väljer att använda sig av en spets eller en stövare för att jaga björn, det tycker jag inte spelar så stor roll. Men det viktiga är ju att man får tag på en hund med bra grundmaterial, och så jobbar man med den. Det är ju så som med allting annat, att det är sällan saker och ting kommer av sig själv. Utan en bra björnhund kräver lång och ett hårt arbete för att få den dit man vill. Det gäller ju i det här fallet att först och främst få tag på en valp med bra linjer som man tror faktiskt kommer att fungera på björn. Och det är sällan någon chansning att hunden sen blir en björnhund. Alltså man kan inte ta vilken hund som helst från vilka linjer som helst och tro att det kommer gå bra ändå. Utan oftast är det vissa linjer som har lite mer mod och lite mer skärpa som faktiskt vågar ta sig an björn. Sen som sagt, om man nu väljer stövare eller spets, det lägger man inte i. Jag har haft båda delarna och tycker att det funkar i stort sett lika bra. Det handlar ju alltid om att lära sig vad hunden, den hund man har, vad den har för och nackdelar. Och min uppgift i det här fallet är ju att försöka kompensera för eventuella nackdelar. Och göra så att det blir så bra som möjligt. Och en del i det här, det är ju hundträning såklart. Det här med hundträning på björn är ju någonting som jag i min värld tycker att man ska göra med försiktighet. Och framförallt med unghundar. Man ska ju introducera björn på ett så bra sätt så att hunden känner att den utvecklas, men att den aldrig blir utsatt för någonting som kommer att skrämma den. Och det här låter ju jättebra, men det är ganska svårt. Men jag tror att om man har det här i som en tanke bakom allting, då kommer man att hamna mera rätt. Sen får man ju tänka på att de andra saker man vill ha den här hunden att jaga till, eller jaga med, det kan man ju också tänka lite på, att om jag nu har en hund som jag jagar mycket räv med, så är det ju ganska inte helt självklart för hunden att faktiskt jaga björn här plötsligt. Utan man måste ju hitta en balans mellan björn och räv till exempel, om man nu vill ha det. Så att man får hunden att förstå att, ja, men när jag sätter dig i ett björnspår, eller när vi går ut och letar spår och så hittar vi ett björnspår, då vill jag att du talar om det för mig. Och det här är ju inte speciellt lätt, men det är ju en förutsättning för att lyckas. För björnjakten är ju ändå en ganska kort period man håller på med. Så det kan ju också vara så att det inte är speciellt schysst mot hunden att bara jaga björn. Om man nu inte som mig då, som håller på en del och hjälper till med skyddsjaktuppdrag, eftersök och lite andra saker. Så att man
har en ganska stor del av året ändå där man kan säga utsätta hunden för björn. Anledningen till varför jag jagar björn. Man kan ju säga så här att först och främst så är det för att jag är extremt, eller otroligt i varje fall, hundintresserad. Och själva drivkraften i min jakt egentligen, alltid nästan, om vi nu pratar räv, fågel eller vad det än är, så är det mycket hund med. Och så även björnjakten. Och jag vet fortfarande inte, eller jag vet inte hur många hundra ståndskall jag varit in på björn. På träningar, vanlig jakt och skjutsjakt och så vidare. Och jag tycker fortfarande det är lika fantastiskt att komma in och se att det finns en hund som står och skäller på en björn. Det är på något sätt jättestort tycker jag fortfarande än idag. Självklart så jagar man ju också björn för den här nerven som det innebär. Alltså de här täta, actionfyllda händelserna som man ibland kan känna att det var precis på gränsen att det gick bra. Och på något sätt så kanske man, ja, man har ju den drivkraften såklart, att det är där man vill hamna. Sen innebär det också naturligtvis att man får vara med om mycket vacker natur, och det är ju fantastiskt att faktiskt jaga på hösten och vara med om liksom klara, fina morgnar och vara ute och, ja, röra sig i naturen helt enkelt. Jag tror ju att björnjakten hade såklart inte fångat så många, eller mig själv heller, om inte det hade varit actionfyllt och lite på gränsen av vad man klarar av emellanåt. Det är ändå den känslan tror jag som man lite är ute efter emellanåt. En ingrediens som verkligen behövs för att det ska vara intressant att hålla på med det. Ja, vad kan du förvänta dig som björnjägare? Du har ju fått din eller de hundar du har och faktiskt jagar björn. Och sen hoppade björnjakten igång. Och det är ju täta kontakter med ett djur som är potentiellt livsfarligt. Och på något sätt så är det väl ändå det som är det intressanta många gånger. Men också till viss del drivkraften då att vara med om det här, att det faktiskt går att jaga björn. Sen skulle jag nog säga att de flesta av dem jag känner som har jagat björn under många år har en ganska stor respekt för björn. Och det handlar ju om att man som björnjägare som håller på tillräckligt länge också hamnar i situationer där det faktiskt kan vara efteråt, så känner man att ja, det är inte helt självklart att jag står här nu. Det ska man på något sätt ha med sig. Jag tror nog att det är viktigt att man har respekt för björn. Och att man egentligen har en magkänsla för att man inte utsätter sig för någonting som man inte känner att man kan rida igenom, så att säga. Och jag tror det är viktigt. För annars kan det lätt bli fel om man blir allvarligt biten. Det är sällan man blir dödad, men man kan bli jävligt illa biten i varje fall. Och det gör rätt ont. Jag har varit med några gånger när folk har blivit det, och det är ingenting man vill vara med om själv. Ja, laget, jaktkompisen, eller jaktlaget man jagar med. Det där finns ju lite olika sätt att tänka på. Jag ser ju hela tiden att om jag hamnar med ett älglag som är vana att jaga älg, så är det lite svårare att få björnarna än om man jagar med ett lag som är vana att jaga till exempel räv eller småvilt överhuvudtaget. Och min tolkning av allt det här egentligen, det är ju att det faktiskt är... Jagar man småvilt så är man lite mer rörlig, man är lite mer snabb på bollen. Och jagar man älg, då finns det ju ett tänk, vilket är helt rätt också. Att man har sitt pass och det är där man sitter till någon säger något annat. Och det här kan ju rädda livet på ganska många björnar egentligen. Just att man sitter statiskt där och inte flyttar sig. Sen ska man ju ha klart för sig att om kommunikation är det viktiga i det här. Kan man inte kommunicera med de andra att jag flyttar mig 200 meter nu. Ja, då kanske det är någon på andra sidan som också flyttar sig och så skjuter man på varann. Och det får ju inte hända. Men har man kommunikation med varann så kan man faktiskt tala om att ja, men nu flyttar jag mig för det verkar komma mot mig nu. Då vet de andra det. Så det är helt klart en viktig del i björnjakten, att man är lite flexibel. Och vi har ju också kört det rätt ofta, eller så gott som alltid, att vi har aldrig fasta pass när vi jagar björn, utan vi har flytande pass eller ansvarsområden som innebär att man kanske har en sträcka på allt mellan några hundra meter till flera kilometer då, som är mitt ansvarsområde att täcka.
Och då får jag helt enkelt gå och flytta mig emellan då hur jag vill. För det är någon annan som står längre bort och den får inte inträda på mitt område. Sen när man kommer till de här ståndskallsekvenserna, och det tror jag är viktigt att tänka på, och jag har väl lite olika sätt själv där jag har tänkt på det. Och det handlar mest om den erfarenheten jag har. Ibland så går vi in på ett ståndskall på en björn. Som en kniptång kan vi ju kalla det. Alltså man går in ihop och sen när man har en 50-100 meter kvar till ståndskall, då delar man på sig och så går man, en ställer sig där man tror att björnen kommer fly och en går upp och släpper in vind först i början för att få björnen att flytta sig dit mot den här personen. Och det här kan ju oftast vara när man hamnar i lägen där det är extremt tätt och man känner att ja men sikt på 2-3 meter gör jag, alltså det är inte lätt att ta björnen före den tar mig. Om den nu skulle inträffa. Och det här är ju någonting som är bra att tänka på. Och då gör vi så ibland. Vi går in, stöter björnen. Tar vi den då istället när den är lite öppnare. Men det här kräver ju såklart att den personen som får björnen på sig då. Har extremt bra sinnesnärvaro. Och inte skjuter förrän han ser att det inte finns någonting farligt bakom. Alltså hundar eller folk och så vidare. Och det här är ju någonting som jag aldrig någonsin skulle utsätta varken mig själv eller mina hundar för med en person jag inte känner. Utan när jag gör en sån här grej, ja då är det med en person som jag har jagat länge med och litar på fullständigt. Att den kommer aldrig lossa ett skott om inte den känner att det är 100% rätt. Det andra när man går in på ett ståndskall, det är att har jag en person som jag är okänd med så vill jag ha den ungefär inom armlängds avstånd. Och det innebär ju också i det läget att ser jag att den här personen håller på att göra ett jättedåligt beslut. Alltså skjuta mot en björn som har en hund alldeles bakom sig. Och jag uppfattar att vi måste inte göra det här. Och då har jag åtminstone ett läge att helt enkelt knuffa bort personen. Eller ta tag i bösspipan och få den upp i luften. Och det här är ju ändå verkliga situationer jag varit med om. Man kan normalt säga så här att en riskfaktor för en hund är normalt inte första skottet. Utan det är det andra, eller uppföljande skottet kan man säga, efter första skott. Och det är lätt att man får tunnelseende och ju mindre erfarenhet man har desto större chans att det blir tunnelseende i ett sånt läge. Att man inte uppfattar allt som är runt om. Men det är bra att tänka på det i varje fall. Skyttet är ju en såklart lika viktig del som allt annat i det här. Men skyttet är ju också någonting som det är extremt viktigt att kunna hantera sitt skytt. Och det handlar ju många gånger kanske inte om att bara lyckas. Utan skyttet säger ju också mycket om ju mer du skjuter desto mer lär du dig också vart gränsen går för vad du klarar av. Och det är viktigt. Faktiskt jätteviktigt. Hemma på skjutbanan tränar vi ju såklart traditionellt löpskytte på 40, 60, 80 meter. Och även 20 meter ibland. Och det viktiga är ju att faktiskt ändra avstånden så att man får en känsla för hur långt brukar jag kunna träffa med bra sannolikhet på en björn som rör sig på 80 meter till exempel. Och 60 och 40 och 20 och så vidare. Sen finns det en del andra roliga övningar också. En del av de här övningarna blir lite tråkiga efter ett tag. Och faktum är att är det någonting som tar bort udden av det, det är när det blir lite segdraget bara. Vi har ju tränat en del också med att sätta upp mål i skogen. Och det tycker jag skulle jag rekommendera. Har man en sån plats som faktiskt man kan hålla på med och skjuta bland träd och så vidare. Och då ska man använda den efter bästa förmåga. Helt enkelt för att det här med att träna på uppdykande situationer. Det handlar ju om att komma så nära verkligheten som det går. Och vi har gjort en del övningar där man bland annat kört med radiostyrda bilar. Satt upp rörliga mål i skogen som passerar över en tät vuxen väg. Och säkerligen så kan ju vän av ordning ha synpunkter på sådana saker, alltså träna på hastigt uppdykande mål till exempel. Men det kan ju också vara så att man hamnar i ett läge där man faktiskt är ett eftersök eller något liknande, där man faktiskt bara har det valet att göra. Och då är det bra att träna på, inte skjuta på speciellt långa håll, det kanske bara är 20-30 meter. Men att man hör björnen ofta, jag brukar sagt det här när jag har haft kurser då, tänk att du hör björnen komma genom skogen och den kommer att passera dig på 20 meter i den här vägen i det här fallet. Och det här är din chans för att faktiskt avsluta det här björneftersöket. Då finns det ingen anledning att inte ta det. Och det är bra att träna på den här sekvensen så att man, den sitter.
ska vara van att göra det här. Så mångsidig träning, gärna snabba mål. Tänk på att en björn kan springa i 40 km i timmen. Och det är också ganska bra att träna på att det går mycket fortare än på skjutbanan ibland. Helt enkelt för att det här kommer ju att förbereda dig för den verkliga situationen i skogen. Ett bra vapen i min värld, det är ett som fungerar. Och det är också här som du får återknyta till skyttet. Varje år när vi håller på och skjuter så upptäcker man olika vapen som faktiskt fallerar när de, till exempel det är bråttom. De missar i repeteringen till exempel, vilket i min värld är helt oacceptabelt. Jag kan leva med att det händer en gång under mitt vapens livstid, men händer det två gånger så måste det åtgärdas på något sätt. Men ett skytte, ett bra vapen, som sagt, är ett som fungerar. Sen vad man väljer att använda, om det är en halvautomat, repet till bössa eller ja, vad som helst, det spelar egentligen ingen roll, men det måste fungera. Ja, tar vi mitt eget vapen, hur det ser ut, så jag har väl gått vägen till rakorepeter från vanlig repetebössa till halvautomat som krångla till en repetebössa. Helt enkelt för att jag ansåg i slutändan att det viktigaste är inte att vara supersnabb och ladda av, även om jag tycker den här är jättesnabb. Men det viktigaste är att jag vet att när jag har repeterat om så ska det sitta ett skott i loppet. Sen huruvida vad man har för någonting. Jag har ju ett kikarsikte som är lågförstorande, 1-6. Och det innebär att nedskruvat på minsta förstoringen, då är det som ett rödpunktsikte. Och behöver man förstoringen, ja, då kan man skruva upp ända i 6 gånger. Och det kan man göra ganska mycket med. Om man vill hitta en detalj eller ja, kanske se vad det är på lite närmare håll som hundarna skäller på. Och det kan man göra på lite håll då så att man uppfattar det här. Någonting som inte var självklart när jag skaffade den här bössan, det var ju att ljuddämpare till exempel. På den tiden hade jag 9362 som var en ganska jobbig upplevelse egentligen att skjuta med, framförallt på banan. Jaktskotten skulle jag säga var inte så kännbara, men däremot när man skulle skjuta in bössan och övningsskjuta med den så sparkade den rätt bra. Och så fick man ju på en ljuddämpare och så upptäckte man hur mycket bättre och trevligare skyttet blev. Den här dämparen är ju en bakåtbyggande. Den här är ju, som jag har nu, kalibern är 8.57. Det är 46 lång pipa. På den sitter en bakåtbyggande dämpare. I det här fallet är det en ATEC 87 Hz heter den. Och det betyder att den bygger 87 framför mynningen. Och det här är ju, tycker jag, är faktiskt riktigt trevligt med både kalibern och allting. Det är att det blir en ganska kort och kompakt bössa som inte tar emot när man springer i skogen. Sen har jag gjort en annan sak på den här och det är längst upp här har jag satt dit och det är som ett hagelriktmedel. Den kallas Easyhitten här. Och det här är ju till för att skulle jag ramla i kull, vilket inte är helt osannolikt, så att kikaren helt enkelt blir förstörd. Och då vill jag veta att jag fortfarande kan genomföra mitt jobb. Och det är att skjuta björnen i det här fallet. Jag törs nästan påstå att på 60 meter varje fall så träffar jag en lerduva med bara det här riktmedlet. Och det räcker långt med tanke på att de flesta fall så skjuter man en björn under 30 meter. Ja, när man kommer till kulor. Så kalibrar har jag väl, skulle man nog kunna säga att jag har passerat ifrån 6,5 till 9.362. Och slutligen hamnat på en kompromiss kan man säga. Alltså 8.57. 6,5 räcker ju egentligen till att skjuta björn med. Men jag skulle fortfarande säga att när man håller på mycket med björnjakt. Och framförallt kanske eftersök på björn i olika former. Och då känns det tryggt att ha lite kraftigare än 6,5. Som ger lite mer marginal helt enkelt. Och sen är det ju det här med 9.362. Den är ju mer kraftig än den här 8.57. Men det handlar ju fortfarande inte om att vara kraftigast. Utan det är ju en kompromiss mellan rekyl. Så att man blir faktiskt snabb att ladda om. Ju mindre rekyl desto snabbare laddar jag om och desto mindre känningar får jag av skottet. Så jag skulle säga att 8.57 i min värld är en perfekt kaliber i varje fall för björnjakten. När man kommer till kulval så kan man ju naturligtvis tänka på olika sätt. Och jag har, tror jag har sagt tidigare att jag är ingen nörd. Men sen har jag faktiskt insett på senare år att jag faktiskt är ganska nördig vad det gäller kulor. Och framförallt vad jag har gjort egentligen är att jag har fastnat för en kultyp som
kanske inte är perfekt ur kötthänseende, men som faktiskt gör mycket åverkan. Och det är ju, som i det här fallet, hornad interlock. Det är en ganska mjuk kula som öppnar snabbt, men ändå har en låsning i sig som gör att bly och mantel inte separerar. Men det viktiga är ändå att det inte blir för bra restvikt. Alltså vill man ha bra restvikt så använder man ju en kula som är antingen lödd mellan mantel och bly. Det är ju typ Oryx, eller det finns ju Interbond. Men jag föredrar gärna kulor som släpper ifrån sig lite bly, kan man säga. Helt enkelt för att de får inte så bra genomslagskraft genom djuret. Det jag vill, och det ni ser också i några sekvenser här, det är ju att måste man skjuta på en björn som man uppfattar anfaller, ja då vill man ju gärna att kulan blir kvar i björnen och inte fortsätter genom björnen och bak en hund. Och i de här lägena som blir extremt pressade när man måste skjuta en björn på nära håll som attackerar, ja då är det fruktansvärt viktigt, att, tycker jag i varje fall, att man har det med sig, att man minimerar risken att man får genomslag på björnen. Sen tror jag man måste tänka på det oavsett, och det är ingenting som man gör med vett och vilja och utsätter hundar för fara. Men det är ju fortfarande så att mitt eget liv är ju faktiskt, hur den är, viktigare än hundens. Så när jag hamnar i det läget, då vill jag göra mitt bästa i kulval, kaliberval och så vidare för att få stopp på björnen, men helst att den inte utsätter hunden heller då. Så det är en kompromiss som allt annat vi håller på med. Ja, alltså, som björnjägare blir det ju att man är ju, i varje fall som hundförare under björnjakten, så är man ju oftast extremt rörlig. Det innebär att man klär sig ju egentligen så lätt det bara går. Eller tunt, kan vi säga. Och i mitt fall så är det väl så att om det inte är riktigt, riktigt blött ute, så föredrar jag alltid att köra omembranat. Jag har gärna tunna kläder på mig och ingenmembran om inte jag absolut känner att jag behöver det på grund av att det ösregnar. En väst tycker jag är fantastiskt bra, med mycket fickor, så man får med sig pejlar, man får med sig lite extra torrkött kanske, eller en Snickers eller vad som helst. Så man har det där i ryggfickan. Och jag tycker fortfarande att det är ganska stor mental skillnad när man ger sig iväg då, man vet inte hur lång den här jakten blir. Kanske i väglöst land. Och då har man med lite torrkött till exempel, och då känns allting helt plötsligt mycket, mycket bättre. Men annars så skulle jag nog säga att någon speciell utrustning har man ju inte. Utan man kör ju med en, oftast någon form av hundpejl. Som i mitt fall så har jag använt tracker ganska mycket. Och jag tycker det är riktigt bra grejer. Annars skulle jag nog säga att det viktiga är att man känner att man är fri och rörlig i kläderna, skulle jag säga. Ja, ett jaktminne då. Ett bra jaktminne från den här hösten skulle man nog kunna sammanfatta i en björnjakt som hände i Västernorrland. Och det tycker jag på något sätt sammanfattar allting av vad björnjakt handlar om för mig. Vi börjar på morgonen den här jakten med att det var ett jaktlag på väg ut och skulle röja pass. Och så ser de en björn. Så de ringer och frågar om vi har lust att komma dit och jaga björn. Och de är jättetaggade. Vi kommer väl dit så småningom och släpper ett par hundar på spår. Och efter lite om och men så får de faktiskt upp björnen. Och vi har en riktigt, riktigt, riktigt spännande jakt. Där i stort sett hela jaktlaget är mer eller mindre än i hetluften en stor del av tiden. Och den ska säga, den är nära att bli skjuten vid ett ganska stort antal tillfällen. Men den slinker ur nätet, så att säga. Till slut så skjuter den killen jag följer med då, eller han följer med mig snarare som vägvisare den här dagen. Han skjuter ett skott på björnen. Och efter lite moment så får vi naturligtvis konstatera att den är träffad och att vi får rapportera till länsstyrelsen och så vidare att den är björnpåskjuten. Och sen tar det en ganska lång stund innan vi får ordning på allting igen. Alltså det blir ståndskall en bit bort och vi flyttar oss dit och vi kommer också dit. Och det här blir en ganska rörlig jakt. Och ett av problemen i södra Västernorrland är att det är så otroligt bördiga marken. Så det är ju gräs upp till bröstkorgen, till halsen på en i stort sett. Så man ser bara extremt korta håll. Och det var egentligen samma här då, att ett antal personer var jättenära att komma i håll för den här björnen. Men den slank ur nätet. Men sen det sista på eftermiddagen, sena eftermiddagen, när vi kände att
går det inte bra nu så kommer det bli mörkt snart. Man ska ju komma ihåg också att det var ju mina två yngre hundar som jagar den här björnen. Så man undrar ju alltid hur länge orkar de hålla på. Men de höll på och de gjorde ett bra jobb. Och till slut så blir det ståndskall på den här björnen. Och jag följer med den här killen in. Så jag ska inte säga som backup, men vi går in tillsammans på ståndskallet. Och så helt plötsligt kommer björnen som från ingenstans och jagar en hund som rätt emot oss. Så vi skjuter den här björnen på kanske 4-5 meters håll. Och det var faktiskt en sammanfattning av en riktigt, riktigt bra björnjaktdag. I min värld i alla fall.